Vadå? Är det mitt hår? Eller? Plattången gick sönder, det är inte mitt fel. Hejsan! Jaha, och vem är du? Åh, jag är Guldlock. Jaha, fult namn. Vad gör du i min lada? Åh, jag fick klamydia och jag tänkte att det var ett mysigt ställe att gömma mig på. Åh, hjälp mig att fagra bonde! Nej, men vad bra, för klamydia är jag expert på. Det är den vanligaste könssjukdomen som är anmäld utav smittskyddslagen. Därför måste man testa sig själv om man tror att man har fått klamydia. Man måste också hjälpa till att spåra smittan och berätta om alla som man kan tänka smitta eller som har smittat den själv. Kom så ska jag köra dig till sjukhuset. Ja, okej. Nu är Guldlock välkommen in. Åh, äntligen! Och vad har du på hjärtat, lilla vän? Åh, jag fick klamydia! Och jag behöver botemedel! Klamydia är väldigt lätt att bota. Man använder bara lite antibiotika. Åh, men det löser ju saken! Jag vill inte ha klamydia! Vad ska jag göra för att skydda mig? Åh, klamydia är en bakteriell könssjukdom som smittas vid vaginalt, analt och oralt sex utan skydd. Därför ska man använda kondom. Ja, så ska jag göra. Nej, men Olle! Vad gör du här? Okej. Nej, men hejsan. Åh, bonde, vad gör du här? År 2009 så fick 9000 personer i Stockholm klamydia. Jaha, okej. Intressant. Kom Guldlock, ska jag lära dig allt om klamydians historia. Klamydia kan man ha utan att man märker det och det kan vara väldigt svårt att upptäcka. Men om man märker det så kan det bero på ökade flytningar och eller sveda.